Jo, alltså jag var väldigt rädd liksom för allt möjligt, liksom att jag skulle få i mig och sånt så här, när jag var i skolan, att jag skulle få i mig, ja. Men det har jag faktiskt också gått och pratat om och liksom försökt få ner min rädsla om att få i mig. Och det har också blivit mycket bättre. Jag är fortfarande försiktig, men jag känner mig inte rädd hela tiden som jag gjorde förut. Så det tycker jag är en bra grej, att man ska prata om saken och liksom få det att kännas bättre.